Idag fick vi svenska inflationsutfallet för december. Och jag tänkte jag skulle dra mina slutsatser av det här utfallet. Då. Det var ju högre än vad vi hade förväntat, än vad marknaden hade förväntat. Och kanske allra viktigast, det var högre än vad som låg i Riksbankens prognoser. Tittar man på det här måttet som heter KPIF, som alltså inkluderar energi, förutom alla övriga kostnadsposter, så landade det på 10,2. Det var en dryg procentenhet högre än den prognosen som Riksbanken hade. Men det här är ju energi, va? Och det som ni vet, alla vet, liksom, elpriserna har gått upp väldigt mycket. Det är i stort sett omöjligt att göra prognos på det här. Så Riksbanken kanske inte bryr sig om det måttet jättemycket i nuläget. Men även underliggande inflationen landade på 8,4 då, istället för de 8,3 som låg i Riksbankens prognos. Vi har ändå dragit slutsatsen av det här att vi tror att Riksbanken får höja lite mer än vad de hade tänkt sig då i februari. I Riksbankens prognos ligger det ju 25 punkters räntehöjning. Vi har sedan ett tag tillbaka haft en prognos på 50 räntepunkter. Men det är ju lite grann så att frågan är, räcker det då med de här? Att de höjer 50 och sen stannar man där. Vi tycker nog att det här utfallet som kom idag fortsätter att indikera på att riskbilden är ju på uppsidan kommande månader här. Så att vi utesluter inte att det kan bli en 25-punkters höjning i april också. Det är inte vår basprognos, men man får nog ändå säga att med det här utfallet som vi fick idag här så har sannolikheten ökat. Ja, men vad är det som gör så att inflationen är så här hög? Ja, vi tycker att när man tar och jämför svensk inflation på ett antal olika typer av priskomponenter. Man kan titta på mat, kläder, hushållsutrustning och möbler med mera. Man kan titta på rekreationspost och på transportkostnader och så vidare. Hotell och restaurang. Alla de här, på de här sex punkterna som jag nämnde, så ligger Sverige med en högre, så att säga, inflationstakt på de här än vad det gör i Norge och Danmark. Det kan man tycka är lite märkligt. Och ibland så säger folk att ja, det kanske beror på svenska kronan som har gått svagare. Men även den norska kronan har gått rätt svag. Och ändå så visar Norge faktiskt den lägsta inflationstakten av de här tre länderna i många fall här. Så att jag vet inte riktigt, jag kan inte riktigt köpa att det är kronan som är problemet här. Utan jag är nog mer fundersam på liksom hur det står still med liksom konkurrenskraften i Sverige på något sätt. Har den förändrats, försämrats, eller har många företag faktiskt utnyttjat tillfället här att höja kanske lite mer än vad som har motiverat. Det finns i alla fall en skillnad mellan våra länder här som jag tycker är märklig, som inte har funnits tidigare. Okej, det var ju ett ämne förstås. Men avslutningsvis då. Har inflationen toppat här eller kommer den att dra iväg uppåt ytterligare framöver här? Som jag sa, riskbilden är nog på uppsidan. Men tittar jag på våra egna prognoser som vi har här nu, så är det faktiskt så att med tanke på att elpriserna ser ut att komma ner i januari och även jag har tagit massa höjd tycker jag för i mina prognoser här för januari, för att det kommer andrahandseffekter, typ att nätbolagen höjer sina avgifter, det höjs massa olika typer av kommunala taxor, fjärrvärmen höjs och så vidare med mera. Bostadsrättsföreningar kommer höja sina avgifter och så. Men även om man har tagit in det här i bilden så ser det faktiskt ut som att inflationstoppen var i december. Så att förhoppningsvis var det så att nu var toppen här och nu kommer inflationen sakta men säkert gå ner. Men med detta sagt, det är klart att riskbilden är fortfarande på uppsidan, så att man ska nog inte ropa hej än. Tack för att ni har lyssnat.